Byggt runt 1977. Röda Bergsgatan 1. Svenska aktiebolaget Flohrs hissar, Stockholm. Röda bergsprinten 9. Enkel motorn. Har ett gäng kontaktorer, men vad tusan har vi systemen som registrerar vart hissen finns? Det finns inte mer röskål. Kanske det är uppe. Ja, kanske det. Lite märkligt ändå med tanke på att motorn sitter här nere. Flohr avsug. Är det tysk? Ja, det är en tysk märke. Den här motorn verkar vara nyare. Men växelmaskinen är original. Och styrskåpet är också nytt. Nu får du det måste bytas för att... Ja, den är inte originell i alla fall. Den här är ju 70-talsstyrning. Förut det var... Det är någon... I den här grejen... Mm. Det fanns också i din vägen. Det fanns inte någon... det är någon sorts metall som skulle gå emellan så den kan inte lösa bort. Mm. Och det finns inte i det gamla modellet. Det är bara ett... Hissan är någonstans. Skulle du kunna trycka ner bara? Se hur vad som händer.
Tack. Jaha. Ja. Ja, det räcker. Hissjour AB. Kanske byggt 77. Kan stänga nu. Nej, den här lampan funkar inte. Det finns ingen lampa här. Ens. Ja, vänta lite. Far. Så. Mm. Det var en stark lampa du har. Lite reservdelar. Många relär. Den där är för en sån där positionerare. Det är den där som klickar när hissen åker förbi. Ja, det där är transistorer, vad är det här? Den där är en sån där vanlig positionerare. Så när hissen åker förbi en bas så klickar du och så flyttar den där runt. Så. Och sen när den når sin avsedda våning så bryter den en krets och hissen sakta ner och stannar. Sen hur rösten ser ut, det vet jag inte utan er schema, men det tar ju en stund för mig att kolla igenom. Det ska vara kul att liksom få den här röra på sig en sväng. Ska jag åka upp och ner? Ja, hon åker upp och ner varför så. Vill du ha lampan? Mm. Bra komplement. Ja, oh, nej, då måste vara stängd. Du får nog åka in i korgen nästan om man ska åka iväg med den där. Ja, men jag registrerar inte när dörren är öppen. Nice. Det gick fint. Det gick fint.